Hallo, velkommen hit til min aller første YouTube-video her, der jeg skal prate litt Photoshop. Men det kommer til å bli lange videoer, det kommer til å bli rett så korte videoer. Men jeg vil bare komme hit og vise litt teknikker og sånt her. Denne bilden som jeg har her, den vil jeg gjøre svart-hvit, men enda få fram en bra ton i den. Så hva kan man gjøre da? Jo, et enkelt, enkelt sätt det är att göra bilden först svartvit, självklart, för att den ska vara svartvit. Då tar vi och gör den här svartvit, och då tar vi den och gör så här, om det gick här nu, så där ja, där kom det in. När man gjort den svartvit, så jag föredrar ju inte att den är liksom så här svartvit. Den är lite tråkig. Så vad man då kan göra, eller vad som man brukar göra faktiskt, det är att faktiskt ta fram ett kurvlager här. Och sätta då mittenpunkten här i mitten. Sen så skriver jag in här bara. Vi kan ta 80 och så 128. Då har vi fått upp en lite ljusare svartvit, och det tycker jag om. Och sen kanske man vill ha lite mer kontrast, då kan man alltid dra ner den här här nere till typ ja, 10, och då får man lite mer kontrast. Ja, så enkelt kan man göra snygg men trevlig svartvit bild. Men i alla fall, prenumerera på den här kanalen om ni vill se mer av det här. Eller följ mig på TikTok. Jag heter CMCfoto på TikTok. Jag kommer lämna en liten grej här någonstans i underbaren där ni kan klicka och så gå vidare. I hope you have a good day. Hey.